Elbaşı 6 förmette ett arö och matte ett agyl. Sen elbaşı 5 förmette ett bi och matte ett bi sikux. Lenny använder sin räknare till beräkningen 9 plus 6. Och sen har vi brukstreck där, 2 plus 1. Han tycker 9 plus 6 dividerar med 2 plus 1. Vilket resultat visar räknaren? Ska vi titta på vår räknare då? Där är min räknare som är avstängd just nu. Okej, så ska vi trycka 9 plus 6 dividerar med, eller streck istället, 2 plus 1. Sen är det 13 som visar. Vilket fel gör Lenny? Felet Lenny gör är att när man, ska vi skriva här, 9 9, varför vill den som Lenny gör det för fel är att om man har två termer i täljaren eller i nämnaren, då måste man räkna dem först. Det var den som jag har påpekat förra gången. Då måste man räkna dem först. Man måste räkna 15 och 3. Och då har vi 5, inte 13 som vi har sett i vår, där då, min räknare. Rätt svar ska vara 5. Vill man göra rätt med min räknare som man kan göra på det här sättet, gör parentes istället. 9 plus 6, sen parentes, dividerat med 2 plus 1. Så får man rätt. Eller som sagt, räkna ut först uppe, eller täljaren, och sen räkna ut nämnaren först. Och då får man rätt svar.